Amir, välkommen till IF Göteborg. Tack så jättemycket. Hur känns det denna dagen? Fantastiskt bra och kul att det äntligen är klart. Varför blir det IF Göteborg för dig? Som jag sagt tidigare så är det en stor klubb och matchar mina ambitioner och mål som fotbollsspelare. Så när jag fick reda på att de var intresserade så blev det en perfect match, så att det känns riktigt bra. Du har ju mött oss för inte så länge sedan. Vad är din bild av dagens IF Göteborg? Speciellt på slutet av säsongen så visar de att det är en trupp och ett gäng spelare som tillhör toppen av allsvenskan. Och det tycker jag man även ska vara i år. Man ska rida på den vågen som man visade i slutet av säsongen. Och jag tror att tillsammans med ledarna och alla spelare och kom ihop som grupp, så tror jag att man är ett lag som tillhör toppen. Och där ska du passa in också. Du får berätta om din bakgrund, din resa hit till Kamratgården så att säga. Det började väl med att jag spelade i IFK Öxnehaga som ung. När jag var 12 så stack jag till Husqvarna FF. Spelade där i 4 år. Efter det var jag 3 år ungdomsproffs i danska Brøndby. Sen kom jag tillbaka till Husqvarna. Gjorde en säsong där. Efter det hade jag 3 säsonger i Jönköping Södra. Och sen en säsong med Halmstad som jag senast kommer ifrån. Då. Som person och som fotbollsspelare, hur skulle du beskriva dig själv? Som person skulle jag verkligen säga att jag är en lugn kille. Gillar att ha kul och är väldigt öppen och glad. Alltid ett leende på läpparna. Som fotbollsspelare är jag en central mittfältare. Som har mina styrkor i passningsspelet och spelförståelsen. Och jobba stenhårt för laget. Nu är du klar. Vad ser du mest fram emot? Först är det att få träffa allihopa här på Kamratgården. Och självklart gå in till Inmarslåten på Gamla Ullevi och träffa alla supportrar också.